Dalbrott avslutat. Kammaren övergår nu till att debattera socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna, svar på interpellation 892 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, angående barnfetma. Ordet går först till socialministern. Varsågod. Tack så mycket för det, fru talman. Alexandra Anstrell har frågat mig om jag avser att agera för framtagande av nationella riktlinjer till sjukvården för behandling av barn med fetma. Vidare har hon frågat om hur jag agerat för att minska barnfetma i Sverige. Slutligen har hon frågat om jag har för avsikt att vidta några ytterligare insatser för att minska barns fetma i Sverige. För att bromsa utvecklingen av ökad övervikt och fetma så krävs ett långsiktigt förebyggande arbete på lokal, regional och nationell nivå. Det här arbetet behöver bedrivas av ett flertal aktörer och sektorer i samhället. Allt från förskola, skola, arbetsliv till hälso- och sjukvården, transportsektorn, livsmedelsbranschen och det civila samhället. Det finns stora skillnader mellan olika grupper i befolkningen, både vad gäller livsstil och insjuknande i de stora folksjukdomarna. Forskning visar att socioekonomiskt utsatta grupper äter sämre och är mer drabbade av hjärt- och kärlsjukdom, typ 2-diabetes, cancer och fetma. Dessa skillnader behöver uppmärksammas och beaktas inom alla sektorer och på alla nivåer. Regeringen vill med sin folkhälsopolitiska proposition uppmana alla aktörer att aktivt arbeta med att främja en god och jämlik hälsa och verka för regeringens målsättning att skapa samhälleliga förutsättningar för en god och jämlik hälsa i hela befolkningen, sluta de påverkbara hälsoklyftorna inom en generation. Propositionen utgör ett helhetsgrepp inom ramen för regeringens folkhälsoarbete. Flera departement och myndigheter är involverade. Skolan har till exempel stora möjligheter att främja hälsosamma levnadsvanor för alla barn och unga och minska sociala skillnader i hälsa. När det gäller frågan om nationella riktlinjer för behandling av barn med fetma så vill jag hänvisa till Socialstyrelsens pågående arbete med nationella riktlinjer för vård vid fetma. Där kommer Socialstyrelsen ge rekommendationer till hälso- och sjukvården om vissa undersökningar och behandlingar för barn och vuxna som har fetma. Det är ännu inte bestämt i detalj vilka undersökningar eller behandlingar som Socialstyrelsen kommer att ge rekommendationer om. Planen är att riktlinjerna ska publiceras inom kort. I det förebyggande arbetet har hälso- och sjukvården en viktig roll i mötet med patienter som behöver stöd i sina levnadsvanor. Det framgår inte minst i Socialstyrelsens nationella riktlinjer för prevention och behandling vid ohälsosamma levnadsvanor där samtal om mat, rökning, riskbruk av alkohol och otillräcklig fysisk aktivitet är viktiga delar. Regeringen har bedömt att det finns behov av en samhällelig kraftsamling för att vända utvecklingen av övervikt och fetma. En kommitté har därför fått i uppdrag att genom ett utåtriktat arbete dels öka den allmänna kunskapen om de positiva effekterna som fysisk aktivitet bidrar till för den enskilde individen, dels mobilisera och engagera relevanta aktörer i samhället. Uppdraget ska slutredovisas senast den 1 mars 2023. Livsmedelsverket har regeringens uppdrag att främja bra matvanor. Inom Livsmedelsverket finns ett nationellt kompetenscentrum för måltider inom vård, skola och omsorg som bland annat stödjer kommuner och regioner i deras utveckling av de offentliga måltiderna. Regeringen har givit Livsmedelsverket i uppdrag att tillsammans med livsmedelsbranschen skapa förutsättningar för en överenskommelse om att sänka salt- och sockerhalten i livsmedel. Myndigheten ska även ta fram kunskapsunderlag om hur intaget av energitäta och näringsfattiga livsmedel kan minska. När det gäller sockersötade livsmedel så ska arbetet i huvudsak fokusera på barn och unga. Uppdraget kommer pågå till och med 2023. Och målet är att tillsammans med livsmedelsbranschen minska intaget av salt, socker och andra energitäta, näringsfattiga livsmedel hos befolkningen. Regeringen har också gett Folkhälsomyndigheten och Livsmedelsverket i uppdrag att ta fram förslag till nationella mål med indikatorer för att ge en tydlig inriktning för arbetet med hållbar och hälsosam livsmedelskonsumtion. Ett uppdrag som Livsmedelsverket och Folkhälsomyndigheten ska redovisa senast den 31 januari 2022. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till interpellanten Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, ministern, för svaret. Övervikt är ju när ett barn väger så mycket att det kan vara ohälsosamt. Kraftig övervikt kallas fetma och är en sjukdom. Barn som har för hög vikt behöver därför ju ändra sina vanor för att gå ner i vikt. Antalet barn med fetma har ökat kraftigt under de senaste årtiondena. Statistiken är ganska osäker för alla söker ju inte hjälp. Men man räknar med att mellan 5-10% av alla barn i Sverige idag lider av sjuklig fetma. Det är väldigt många barn, fru talman. Här i Stockholm så visar den så kallade stoppstudien att i länet har övervikt och fetma bland sjuåringar ökat från 8-20% sedan 1989.
70-80% behåller sin övervikt. Fetma påverkar ju hälsa och livskvalitet negativt. Barn med fetma drabbas bland annat av högt blodtryck och förstadier till typ 2-diabetes, men också av psykisk ohälsa. Prognosen är ganska dålig för barn med övervikt. Ungefär 80% av de barn som är 6-7-årsåldern är överviktiga är fortfarande överviktiga i övre tonåren. Man har i USA beräknat att vid ett BMI på 45 vid 20 års ålder så minskar livslängden med 13 år för män och med 8 år för kvinnor. För att bromsa utvecklingen av övervikt och fetma så krävs ju ett långsiktigt nationellt förebyggande arbete lokalt, regionalt och nationellt, precis som ministern var inne på. Men Sveriges Radio rapporterade ju tidigare i höst om att det trots att fetma medför väldigt svåra konsekvenser så finns inga riktlinjer idag för hur barn med fetma ska tas hand om inom sjukvården. Jag tycker att det är märkligt. Jag tycker dock det är bra det som ministern säger att det nu är riktlinjer på gång. Men varför har det tagit så lång tid och varför är det fortfarande inte klart? Jag tänker, fru talman, att den här regeringen har ju ändå regerat i snart 8 år. Och jag tänker på hur många barn som gått utan riktig hjälp under den här tiden. 8 år är ju ganska lång tid om man är 8 år. För hips vips så är man då 16 år. Jag tänker på hur många föräldrar som har slitit sitt hår under den här tiden. För de är 8 år också väldigt lång tid. Många äter ju för mycket och rör sig för lite. Allt fler sitter stilla mycket, bland annat på grund av att många tittar på olika typer av skärmar. Som förälder kan det ju kännas väldigt svårt att hjälpa sitt barn att gå ner i vikt. Man vill ju heller inte sätta griller i huvudet så att man får ätstörningar. Hur ser egentligen föräldrastödet ut? Och jag tänker om det inte finns riktlinjer till vården, då kan man ju snabbt räkna ut att väldigt många inte får den vård de har rätt till och att vi inte har likvärdig vård över hela landet. Det är ju märkligt och det är skamligt. Fru talman, det är väl inte meningen att vi inte ska kunna ge de här barnen och de här föräldrarna rätt vård och stöd över hela landet. Tack. Tack för det, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman, och tack Alexandra Anstrell för frågan. Den är väldigt relevant och det är ju precis därför som vi arbetar med den på många olika fronter. Sen är det ju så att Alexandra Anstrells parti hade 8 år på sig att ta fram de här nationella riktlinjerna eller lägga en folkhälsopolitisk proposition som visade på en insikt om de socioekonomiska faktorernas betydelse. Det fanns ju inte heller en sådan. Så under den tid som den här regeringen har regerat så har vi ju dels tagit fram en bred folkhälsopolitisk proposition för att också ha det som en grund för allt det arbete som vi gör, eftersom vi vet att det vi talar om precis nu, barnfetma, det är ju ett exempel på hur socioekonomiska faktorer spelar roll, hur folkhälsan inte är jämlik i landet. Hur kan vi på många olika sätt se till att barn och unga får växa upp med goda villkor för att få leva långa och friska liv, men också hur möter vi den vuxna delen av befolkningen som också de har en ojämlik hälsa i många delar. Om det är så märkligt att det ännu inte är framme, det vet jag inte. Det är klart att det här betyder ju inte att regionerna inte arbetar med att motverka fetma hos barn och unga. Att man inte har ett intensivt arbete. Men att ta fram de nationella riktlinjerna, ja, där är Socialstyrelsen snart framme. Den 14 december har jag förstått att de ska publicera en remissversion. Men förutom det då, och att det finns en kommitté nu som arbetar sedan drygt ett år tillbaka, ett och ett halvt år tillbaka med fysisk aktivitet i hela befolkningen för att inse vikten och betydelsen av det. Uppdraget till Livsmedelsverket om att sänka salt- och sockerhalt i livsmedel är förstås också viktigt. Så eftersom SKR aldrig kan stå i den här talarstolen så ska jag berätta att de har en nationell arbetsgrupp för behandling av fetma hos barn och unga med ett arbete i nära dialog med Socialstyrelsen. Jag vet också att det är om det är hälften av regionerna eller 7-8 stycken som har påbörjat ett arbete kring prevention av barnfetma via ett innovationsprogram. Så att man arbetar ju på runt om i landet. Vår ambition är ju att ta ett samlat grepp både med folkhälsopropositionen som ska rama in det vi gör, både och med det arbete som såväl Socialstyrelsen som Folkhälsomyndigheten som Livsmedelsverket gör. Sen är det ju
Vi kan ju stå här och verkligen diskutera vad borde göras och varför gör inte alla precis så? Varför röker människor fast man vet att det är farligt? Hur bedriver vi det preventiva arbetet? Vi har ju på många olika fronter behöver vi arbeta för att stärka folkhälsan. Ingen tvekan om det. Men som sagt, som jag inledde med att säga, jag tycker det är väldigt bra att Alexandra Strell tar upp just den här frågan. Och jag tycker också att det finns mycket som talar för att det är mycket som görs, men det är ju utmanande och svårt. Det är klart att skolan spelar roll. Skolmåltiderna till exempel tänker jag är ju en viktig del. Så har ju det varit i Sverige länge att man har tillgång till skolmat, att den också har en bra sammansättning. Jag tror att den där kan vi liksom inte heller understryka nog, för att det är ju ett sätt att ändå garantera att man får ett mål mat om dagen, men som dessutom är väl komponerat och sammansatt. Så, och jag ska avsluta med att säga också i det här replikskiftet att Folkhälsomyndigheten tittar ju på olika indikatorer för att mäta den svenska folkhälsan. Man uppdaterar de här indikatorerna varannat år. En av dem är just övervikt och fetma, för att vi ska kunna följa det och se vad är det ändå som verkar ge effekt. Tack. Tack så mycket, Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, ministern, för utvecklade svaret. Barn med fetma har dels tre gånger så hög risk att dö redan i tidig vuxen ålder än barn i den allmänna befolkningen. Dels har de högre risk att drabbas av ångest och depression, och sen att de också får de här sjukdomarna, kärlsjukdomarna och diabetes. I en studie om det så visar det sig att fetma som var kopplat till var en ökad risk för att utveckla ångest och depression just hos barn och ungdomar. Flickor då med fetma hade 43% högre risk för ångest och depression än flickor från den allmänna befolkningen. Medan pojkar med fetma hade 33% högre risk att drabbas än andra pojkar. Det är alltså 4 av 10 flickor och 3 av 10 pojkar. Studien baserades på över 12 000 barn mellan 6 och 17 års ålder som behandlas för fetma och som jämfördes med en matchad grupp på 60 000 barn i den allmänna befolkningen. Allt fler barn och unga i Sverige rapporterar psykisk ohälsa. Sedan mitten av 80-talet så har andelen unga som uppger att de har återkommande psykosomatiska symptom fördubblats. Och nästan hälften av 15-åringarna har den här typen av besvär. Andelen barn och unga som behandlas för depression och ångestsyndrom ökar, och det är betydligt fler flickor och unga kvinnor jämfört med pojkar och unga män som får behandling. Stora regionala skillnader råder vad gäller vård och behandling av psykiatriska tillstånd och sjukdomar. Det framkommer i alla fall en rapport från Socialstyrelsen. Fru talman, även på det här området så pratar vi alltså om stora skillnader över landet. Jag tänker, är det inte då meningen att vi ska ha en jämlik vård över hela Sverige? Vi är ju ett långt land, men vi borde ju ändå kunna säkerställa att vi får en jämlik vård. Kan det finnas ett samband just mellan de här två sakerna? Den ojämlika vården av fetma och den ojämlika vården av psykisk ohälsa. Är det så att man inte kan, eller hinner, eller mäktar med, eller vet om hur man ska göra för att hantera den här biten? Jag vet inte om ministern kanske kan fylla i där. Största ökning av psykisk ohälsa är bland just kvinnor som precis har blivit myndiga, 18 år. Och vad händer när man fyller 18 år? Jo, då lämnas man faktiskt att göra allting själv. Då kan inte någon förälder hjälpa till eller liknande, utan då är det inte så lätt att ta ansvar när man heller kanske inte mår så bra och kunna få hjälp i tid. I en nationell kartläggning av förekomst av självskadebeteende hos patienter inom barn- och ungdomspsykiatrin så visas det att självskadebeteendet är väldigt mycket vanligt hos högstadieelever. 47,2% av alla som var med i den här studien hade någon gång gjort någon form av självskada på sig själv då. Framförallt unga kvinnor, de hade svarat, det var 73,8% som hade svarat i den här studien att de hade någon form av självskadebeteende. Fru talman, det känns lite som att det skenar åt flera olika håll och att regeringen faktiskt ligger steget efter. Tack. Tack, socialminister Lena Hallengren. Varsågod. Ja, tack, fru talman. Nu handlar väl inte interpellationen om barnfetma och koppling till psykisk hälsa, så att jag vet inte om jag
Helt ärligt så är jag inte helt säker på hur klockren alla kopplingar. Det är klart att den som lider av fetma som har gjort det i många år och som känner att man inte får den stöd och den vård som krävs, naturligtvis så inser jag att det finns en stor risk att man kan utveckla psykisk ohälsa. Men jag tror inte att det är riktigt så enkelt om vi tittar på psykisk ohälsa. Varför ökar det i samhället? Så tänker jag att det har ju så många olika bottnar. Jag har fått anledning att fundera på det både tidigare. För jag skulle säga att psykisk ohälsa är kanske vår tids stora folkhälsosjukdom. Eller vårt stora folkhälsoproblem. För en del är det också en sjukdom, en diagnos som gör att man inte kan arbeta. För andra är det någonting som man kanske går och dras med. Även om man kan få sitt vardagsliv att fungera. Men med mycket sämre livskvalitet. Kvinnor, inte minst i äldreomsorg och liknande, har ju betydligt högre andel som är sjukskrivna med hänvisning till psykisk ohälsa än många andra. Äldre och deras ensamhet och isolering är ju inte bara ett resultat av pandemin, utan det är också någonting som man har kunnat se över tid att många äldre upplever den ökande ensamheten som kommer med åren och när vänner och familjemedlemmar och make, maka, partner faller ifrån så kan det bli väldigt svårt att hantera. Men om vi ska fokusera på det som är då barnfetma så vill jag väl ändå säga att arbeta för att förbättra folkhälsan, det kräver ju att man dels ser de socioekonomiska faktorerna. Det är ju inte bara så att i några regioner så har vi större utmaningar än i andra regioner, att det handlar om hur styr man eller vilken typ av vård erbjuder man eller hur har man organiserat skolhälsovården. Så riktigt så enkelt är det inte, utan det finns ju då delar i varje region, menar jag, som där det är uppenbart att man har där man har det tuffare och där utmaningarna är svåra och där det inte sällan sammanfaller med ett annat utanförskap. För alltså skälet till att vårdprogrammet, nationella riktlinjer från Socialstyrelsen, en sak, viktigt. Men det uppdraget som Livsmedelsverket har att tillsammans med livsmedelsbranschen skapa förutsättningar för en överenskommelse om att sänka salt- och sockerhalten i livsmedel tror jag är väldigt viktigt. För vad är det har, jag tror alla känner igen sig, man går och handlar och så fascineras man över hur den där gigantiska liksom läskflaskan kan vara billigare än att köpa motsvarande mängd mjölk eller något annat som är nyttigt. Varför är frukt dyr och så vidare? Varför är det tillsatt socker i allt från ketchup till vad det nu kan vara? Det visar sig också att även om man tror att man dricker samma läsk, och jag ska inte ha ett namn, men det är en läsk som kan finnas i många olika länder, så smakar det inte alltid likadant. Och det är för att man har bestämmelser om hur mycket socker man får ha i produkter. Så det är ju inte så att så måste det vara, utan där har vi ju liksom alla möjligheter att försöka påverka detta. Så den tror jag spelar väldigt stor roll. Även om man när man då gör sitt val av liksom vilka produkter och vilka livsmedel man handlar, så är det rimligt att vi gör vårt bästa för att också se till att de alternativ man har inte i onödan har socker och salttillsatser. För det påverkar hälsan, det påverkar inte minst också frågan om övervikt och fetma. Och mycket av vanor grundläggs ju tidigt. Så viktigt förstås att föräldrar känner till detta, att man tänker på det, att skolan spelar den viktiga roll man gör i form av skolhälsovårdens samtal, skolmåltider och mycket annat. Men det finns flera olika delar i detta. Kommittéer, uppdrag till myndigheter och en omfattande proposition. Tack så mycket, tack för det. Alexandra Anstrell, Moderaterna, slutanförande, varsågod. Tack fru talman. Tack ministern. Jag håller med om det som ministern pratade om i sitt tidigare inlägg om skolmaten, hur viktig den är. Vi har ju faktiskt en hel del barn som har en ofrivillig 5-2-diet. Det vill säga att man får schysst mat 5 dagar i veckan och inte de andra 2. Det finns också vittnat från väldigt många skolkockar att det går mer skolmat på måndagar än vad det gör de andra dagarna. Vi har många barn som inte mår så bra helt enkelt. Socioekonomiska faktorer kan ju absolut spela in, men hur menar ministern då att det här skulle kompenseras i de här olika riktlinjerna som jag pratat om att ska tas fram? Jag tänker, prognosen är ganska dålig för barn med fetma. Och det har ju försämrats hela tiden.
80% ungefär av barnen mellan 6-7 år blir alltså överviktiga sena tonåren. Och det är också där vi kan se den här psykiska ohälsan. Ministern var inne på att det kanske inte finns något typiskt samband. Kanske det inte har ett samband, kanske det har det. Jag tänker ändå att om 7 av 10 flickor mår dåligt i högstadieåldern, det finns inga riktlinjer för vare sig fetma eller psykisk ohälsa. Så här kan vi faktiskt inte ha det. Jag tänker, barnen är ju barn här och nu. Om 8 år är de flesta av de här barnen snart vuxna. Jag tänker att vi behöver heller inte blanda in någon tidigare regering. För 8 år är ju som sagt väldigt lång tid. Och det är ju 8 år just som regeringen snart har regerat. Hur lång tid kommer det sen inte ta innan de här riktlinjerna är färdiga och är på plats och faktiskt används ute på de olika ställena? Jag tycker att regeringen sviker de här barnen. Tack. Tack för det, socialminister Lena Hallengren. Slutanförande, varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. När regeringen la den stora folkhälsopolitiska propositionen förra mandatperioden om att sluta de påverkbara hälsoklyftorna inom en generation, så var ju inte det för att vi tyckte att det var angeläget att dra ut på det arbetet, utan för att påvisa att det tar tid att förändra den typen av omfattande strukturer i samhället. Det har ju socioekonomiska faktorer som är väldigt starka när vi tittar på såväl i det här fallet barnfetma, hur äter man, hur lever man, arbetar föräldrarna, vilken inkomst har de, hur tänker man när det gäller att laga mat hemma. Alexandra Anstrell beskrev förut det som vi alla vet, nämligen att alla barn har inte samma förutsättningar, kanske inte får ett mål lagat mat varje dag hemma och så vidare. Det finns väldigt mycket att arbeta med. Den propositionen ramar in arbetet och också sätter en väldigt hög ambitionsnivå, att det är dit vi ska. De nationella riktlinjerna, de är ju viktiga för vårdgivarna och för alla regionerna, men jag vet och jag utgår från att regionerna arbetar ju på. Det är inte så att man gör ingenting och väntar på riktlinjer, men däremot så är det ett väldigt bra sätt när man har arbetat på, när man vet att det finns väldigt många olika erfarenheter, att samla ihop det som är den bästa kunskapen helt enkelt för att kunna vägleda på ett bättre sätt. Kommittén för främjande av fysisk aktivitet ska ju arbeta brett, har ett uppdrag att både nå ut till civilsamhälle, till folkrörelseorganisationer, samarbeta förstås med idrottsorganisationer, men det viktigaste kanske inte är att just nå dem som redan är engagerade i en idrottsorganisation och som tränar några gånger i veckan, utan tvärtom att nå väldigt många av dem som man inte når enkelt. Och det här har kommittén som en uppgift, och jag hoppas att de, jag vet att de arbetar på, jag hoppas förstås att de ska kunna nå framgång under den tiden. Så att det här är ett viktigt område, och de socioekonomiska skillnader som finns i vårt samhälle, de syns också i en sån fråga som barnfetma. Tack. Tack för det, och därmed är debatten med anledning av interpellation 892 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, angående barnfetma avslutad.